13.50 i matte 1B, 13.47 i matte 1A. Vilket är mest 2 tredjedelar av 60? Eller 3 femtedelar av 50? Får väl räkna den. Så är det 2 tredjedelar av 60. Det betyder att vi har 2 multiplicerat med 60, dividerat med 3. Så har vi att 60 dividerat med 3 är 20. Så har vi 2 multiplicerat med 20 är lika med 40. Så vi har 40 kronor där. Här, 3 femtedelar av 50, så har vi 3 dividerat. 3 femtedelar multiplicerat med 50, så har vi 3 multiplicerar med 50, dividerar med 5. Ni kan räkna 150 dividerat med 5 naturligtvis. Det gör vi den. 150 dividerat med 5, så får vi 30 kronor. Så vilken är mest? Den här är mest. 2 mest är 2 tredjedelar av 60 kronor.